Middagen är slut. Vi tittar ut. Och där i mörkret står en clown. På vår altan. Och vårat barn. Som en gång har drömt om en clown. Skriker, nej clown, stå inte där och titta på mig. Nej clown, gå hem innan min pappa slår dig. Nej clown, ta av din vita mask och bara dra. Annars fan får du spö clown. Min pappa har en kniv, du kommer dö clown. Han tar ditt liv med sidan som är slö clown. Så 2-3 timmar kan det kanske ta. Delakt flin är clownens min. Men det finns någon innanför som trodde att hans mask spred skratt och börjar gråta när han hör barnets clown. Min pappa är på väg så bara fly clown. Han våldtar dig med vårat paraply clown. Han säger att han är beredd att avtjäna straffet han får clown. För när du väl har dött av svåra sår clown, så finkas han som mest i några år clown. Så spring innan du ligger i din grav. Han går sin väg med tunga steg och kastar clownkostymen i en flyttkartong någonstans någon gång. Ska de som ser hans komedi ropa ja clown, din humorform är faktiskt något att ha clown. Den skrämmer barn men det är något bra clown. På så vis kan vi härda dem till sten, hårda stål. Men hurra clown, man skrattar kanske inte ha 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 clown. Men barnen får den avtrubbning de ska clown. Sen klarar de att stå på egna ben, som när man skickar barnen till armén. Jag tror att det är det som är idén.